Oj. Var? Det är Rosengårdsskolan. Det brukar vara så mot lärare man hatar eller inte gillar. Då brukar man busa. Alltså jag är förbannad, rent ut sagt. Jag är förbannad. Det är ett politiskt misslyckande. Det fanns en lärare de kallade in, men han kunde ingenting alls. Det var eleverna som fick rätta till hans tafel och sånt i tavlan, skriva till och sånt. Alltså, han kunde inte alls någonting. Han kunde ingenting. Han kunde... avbryter där med hans... Han körde svart taxi efter jobbet. Så folk kommer veta vem han är. Det är sant. Varje dag gjorde så. Gjorde ni så varje dag? Nästan varje dag gjorde det. Nu det är katastrof, mer än katastrof. Liksom vi inte är i Sverige ens här. Men om du sätter 200 stycken nyimporterade flyktingar i en skola, hur ska de klara sig, förstår du? De kan inte klara sig. Sen alla får IG, de skyller på lärarna. Går det så? Och jag önskar, inshallah, de stänger hela Rosengårdsskolan. Inte bara högstadiet.